God vil ha andre mennesker at vira til, men først så måste du lære at virksomheten til sjølva. Hei, hjertelig velkommen til Raklars.fa. Jeg har vært å fortelle deg at vi morgen faktisk, 25. oktober for 1 år siden, så kom jeg min første video ut av YouTube. Dette videoet er et SMS fra Gode utpå hjertet. Det var mitt aller første video da snur seg om det viktigste, nemlig årgods, hvordan Gud taler til oss. Og jeg er så takksom for dette året som Gud har sikret meg vid. Og nu er det en serie som øyder Kien, og vi har gjort nekvar parter. Dette videoet er et framhold av videoen fram undan. Og i det så får jeg ta mer om øynleggen og tjonabanden, hvor God sier ja og fyri at vi har sex i tjonabanden, og hvor God sier nøy og gjør kristne tryggvande forbo at vi har sex i tjonabanden. Vi tar så først om at God er fire njøting. God er fire sex og i røtten rammen, til å si og i tjonabanden. Vi lærte først at øynløgjen og i tjonabanden er en personlig innelig løgje som mester nek møyre og for nek dypere enn bare sex eller holdelig samøyning. Samøyningen og i tjonabanden er en mynd av samøyning Jesus er vi samkomne. Først for å ta oss om sex i tjonabanden. Fyrsta bøye God djever og i Bibelen er til en tjon. Her med til annet sier han nørest, så ikke alt bå i Bibelen er kjærlig eller ringa fylja. Ja, God djever bå om sex i tjonabanden. Så sex og i tjonabanden er nekka godt. Og vi leser med det i 4 Korinther 6. Fyrir sieløse skuld, 6-8 virtunaband, hava hver maver sine egna kone og hver kvinne sin egna mann. Maveren gjør konene skilt og syna, somleis konan mannen. Konan ræver ikke i sine egna likame, men maveren. Såleis ræver heldur ikke maveren i sine egna likame, men konan. Halde dikon ikke hver fra øren, utan vi samtidig fra bavon. Og når de så de fra givet dikon til bøn, kommer så ser man at det frie satan skal ikke frøst dikon av tog at det ikke er ment å være frahaldende. Sex og i tjonabandet 4 byrger siløse og gjernder bruna. Siløse er kinsligt samband og evlenår utenfor tjonabandet mellom en mann og en kvinne. Sex er øyesne akvatil såleis at bøtten kunne være born i heim. Så vi kunne skapa familier, så vi kunne skapa trygg heim. Bøtten er nemlig en gave for gode sampartiesversjonen. Så sex er en fantastisk gave for gode innenfor det rødt og rammene tjonabandet. Nu for å ta oss inn om pornea, 6-8-4 tjonaband. Vid at det ikke er ligantekker er limer Kristus her. Skal et at tekka limer Kristus her og gjøre til skøt limer, men jeg så. Flodje, siløse. Ødel åndersynd og mennesker kan gjøre er utenfor likame, men han driver siløse sin der måte så noen egna likame. God tar seg her om at 6 høyre tjonaband nå til. 6-8-4 tjonaband vil kallet pornea av griskon eller siløse av føreskon. Siløse eller pornea er et brått ord for omoral, siløse og olevna. Pornea eller siløse er ødel kinslig samværa som fetter 8-4 sex i tjonabandet mellom en mann og en kvinne. Alt det som ikke er sex i tjonabandet mellom en mann og en kvinne er pornea, er siløse. God skapte tjonabandet mellom en mann og en kvinne, og han signer i til tjonabandet. God signer i kinslige samvære i tjonabandet mellom en mann og en kvinne. Vi leser unga stedene at God brøtte møyning at han signer i til. Mång tjonaband, mång forhold, mång mennesker luja nei og misnøyd i det. Så det njóta ikke sikningods og i tjonabanden. God har vurst okkur en loj som han ikke vi skulle genga, fylta vi sikning, vi ødlund og i besta, vi fullkomner njóting. Men vi tjera sjálvi av om vi vilja genga så lojina for sikningsna, eller genga ne æra loj samstundes missa sikning hansara. Vi lærte i sørsta parste at sex er som løym som heldur tjonabandene saman. 2 mennesker vil løyma det saman. Sex. Da vi sluita hetta sunder, så skreier det kvann annan. Og det er just det som God ikke spær okkur fire. God ikke vi skal ha fotla njøding av sex og i tjonabandene vi øynon tjonafellega. Det du skift sannlagan om God vil likna og ardo og dyrka og skapnen ginn fram og skapa rann. Tui gav God deg opp til vanærende lister. Versk holdsins er åpenbært, hei er siløsi, eurønska, skamløsi. Så pornea er avvekst for holdsins.
Tidlöse sex utanför tjonabandsynd. Och det är lika mycket om det är talan om två som bara har sex och inte måna vetta och två som har sex samman som alla lever samman alltid. Trobladjen och i bavund föron är mangel på att du har temarhald av sig själv. Self-control. Och det bästa vi kunde göra för oss själva, för att märka framan undan tjonaband, är att vänja och att ha temarhald av oss själva. Om vi inte är trygg vid mot god i en tjonaband, så vi så av otroskapet och i våra framtida tjonaband. Du är ganska okej, du är gifter, men så är det inte först av mer att problem till to och matchen till nökta kvar annan. Det passar inte. Fakta är att ejo människans vill aldrig nökt. Tog vill lära hon att ha kontroll. Temarhald och själva. Om du hever otrygg mot god i en tjonaband, så får du lättlig att vara fröstavor och vara otrygg i tjonaband någon. Vad säger hagtölne? Hagtölne är pura samt vi bibeln. Allt är bara att det är näck bättre för ett människa, ett förhåll och tjonaband, tar vi boja ha sex intill vi är gift. Det säger att de som bojar vid ha sex intill tjonaband har 15% bättre sexliv. Torra förhåll är 20% stabilare, det är 20% mer nökt för torra förhåll, och 30% att ha som har sex och en tjonaband skiljast. 40% av tøymon som har sex i forholdet någon och är det giftast unga vi med fra frakvarnaren. Samma granskning visste att det pördyra sexuellt aktiv och tydlig förhållet någon som männas under ökje inte ens väl. Pör som boja och brukar mera tog samman, att tåsa samman, uppleva ting samman, de kommer att känna sig på era matar i styrstjur torra samband och skapar större nögsam i förhållet någon mittlen torra. Och vi ska minnas till att dessa kanningarna är inte gjorda av tryggvande folk eller till tryggvande folk. Det är bara en kanning och hon heller gjord ut från året gods. Men hon ser avhåverd. Hon visar att det som Bibeln säger är sannlägge. Och det är också flera rådgivare innanför tjonaband och kinsliv som visar att livet du efter det som Bibeln säger så kan du inte färra fel. Men det är inte viktigt att andra människor säger eller rådgivare eller ganska det som är viktigt är att Gud säger. Det är det Gud som vi vill att det är Gud som vi inte är lite upp och är det. Så det som är avgörs ändå är vad Gud säger. Och så också man nämner några 4 månader ui är boja som är fantastiskt att veta. För det första så kan sex vara en kjolsom gava till tjonafällen. Vi kan nu geva nekvar, gåar och dyra gavar till åkara tjonafällen att vi är gift. Men inte är verkligare och mer värst än åkara egna röjnlödja. Att vi det var gångt åkon till dig. Vi har vid goima sex och kinsliv och troaner till ta visar att de var värd att boja efter. 17 år sedan att boja att sex inte bara snurrar sig om te och att du vill hava, men det snurrar sig om att 2 personer göras 8 i tjonabanden. Det snurrar sig om te och tjonafällen. Och sex är näka 2 djeva, inte täka. 3 år sedan är att vi har bojat så släpper du undan att ha en byre av att du har givet det till omkring över. Det är inte lättare att gänga om till altare och geva det till tjonafällen så att du inte ska dras sådana bagage att nader. Det är stretchen inte lättare att gänga. Har du givet i arn, har du haft sex arntjonaband över så kan du få fyrgäng från goda. Självande kan du det och god kan grua det. Men vi vet också att ödel synd hever avskan och avlänkar och akra liv. Och börjar du vi har sex ett helt tjonaband så släpper du från så många ting. Du var sparad för så nek. Det släpper undan att dras upp av skam, skuldarkänsla, smittade kinssjuker och yngster mindre i höttenon. Så släpper undan strynon att lära att ha ärligt och hitt kin i atter. Ta du börjar så kan du geva det fullt och hållt till tjonafällen. 4 år sedan för jag boja tog du känner ditt vire. Du har närmare vire än bara att geva dig innanför till omkran som bara vill ta i lötna. God vill ha andra människor att vira till. Men först så måste du lära att viresmäta till själva. Och här börjar vi att viresmäta Guds standard, Guds på, Guds år om sex. Vi har boja så vill du god, du vill dig själva och du vill hin personen, märkan, tjonafällen.
Femte årsøkjen for jeg boie tog at sannur kærløgje boier. Les du 1. Korint 13, så sørst du at kærløgjen tålen. Han osjålsøkjen, han langmøyer, han tjener, han djever. Og en som virkelig elsker det, og virkelig elsker god, innstyr og villig til å boie. Han vil gjøre alt for at boie. Jeg har sex inntil tjonaband. I vedkommende og avtråkkende utholden så det ikke sannur kærløgje til først fra personen, til Gud og til egoisme. Satta årsøkjen for å boie så at du slipper at oppleve Guds absolutt beste. Du slipper å njóta sex og gjennom ivergivende tjonabandet. Og du kommer få Guds sikning i tjonabandet. Boja du vi har sex inntil et gifter, så først du har et fantastisk tjonaband. Du kan spørre, hvordan var så til dina? Jo, det tog at du er erst god, du har øktast han som du har boja, og som du er færen inn i et tjonaband, og tar du gest her, så kan du ikke fra feil. Som du såg så Bibelen ekvilliga grøy, ta det kommer til sex. Bibelen ekvilliga grøy, när sex løyv, när sex fantastisk, og när sex vandamidje. Pornea nekka som holdt trus til 95% av månens ryas vi, og 3-46% av kvinnens ryas vi. Så det vil si til nekk av tikkene som hitja. Pornea til sex utanfor tjonaband, kjenselsamband utanfor tjonaband, men til øysene tar vi hitja etter pornografiske myndon, filmon, serium, baukon, sangon, og en tilfære og diska til. Men jeg skal minne deg at om det er dolka deg vi pornea, om det er noe som det stryas vi, om det er noe som det er avhengig av, så kan Gud hjelpe deg bort ur det som, og han kan løse deg fra deg. Og det er også noe som Gud innstyr at gjøre. Han innstyr å løse deg ur det som, han innstyr ikke at vi skulle trelle under nøkken, eller være bonden under nøkken. Så jeg vil be deg å løyde til Gud. Be og sette deg fire. Flutje det til det første. Jeg flutje det mest renne sted, renne en tur, klamsa teltene sammen, horna atter, stonghorna, sløk skjermen, sløk ned om nøyot. Gjør det som nøyot for at du skal ha suksess, framgångt og ikke være frøstauer. Fytla vi dere vi pornea gjør den ene, så kommer vi til fytla. Og etter fattlet så kommer vi til stryes vi pøyno og ringa samvisko. Og tog det nek beter å holde fra seg og fra imskon som veker den seksuelle troen. Det kan være filmer, det kan være serier, det kan være alt. Eller tålnøyger. Og i stegen så er vi da fytla vi andalion tilfære. Gjør noen filmer, mynder, bøyblina, tålnøy. Fytla vi du som oppbyggende og edgjende. Tæn gode, tæn vindfølge, vær visken, les bøyblina. Til tar vi ut ved doven og tar vi tjøkken at frøstingene gjerast herrast. Jeg har gjort et video om frøstinger for en halv år siden. Gud skapte sex og vet alt om sex. Og hver beste rådgiver akkurat at det kommer til tjonaband, kærlighet, forlovelse, sex? Jo, det Gud skaperen. Han som skapte alt dette. Brådet tøknene ved å tåse om dette evne sex ut fra Bibelene. Minnes annars til å like videoet, subscribe om du vil se flere videoer. Neste video for å tåse om forlovelse eller dating. Bye!